Onsdag 1 oktober tar Malmö FF emot grekiska Olympiakos hemma i Champions League. Tränaren Åge Hareide verkar beslutsam och inte nervös. Vi vet att vi måste ha 3 poäng, ska vi hänga med, och därför ska vi också spela utan att någon form för press. Vi kan göra vårt bästa och så får vi se om vi duger. Vi behöver inte ha så mycket respekt för stora stjärnor ute i Europa. Vi har stort sett bra arbetskapacitet i vårt lag. Vi kan organisera oss så att vi kan reducera det även till att vara duktiga. Och det tror jag kommer till att komma ändå mer fram mot Olympiakos, som inte har samma nivå som Juventus. Kan du avslöja någonting om vad ni kommer att köra för någon taktik, uppställning och sådana saker? Nej. Vad är det då för lag Malmö ska möta? MFFs Vitus Travljanin har spionerat på Olympiakos. Jag såg dem i helgen mot Atromitos i bortamatch och de förlorade 1-0 och gjorde en mindre bra match i förhållande till den vi såg mot Atletico Madrid där de vann. Och vad är deras styrkor? Ja, så det är en del bra spelare som har varit med på de här nivåerna ganska länge och så vidare. Alltså de vann ju matchen mot Atletico Madrid, men det var ju på deras hemmaarena, och nu ska de gästa Malmö och Swedbankstadion. Då blir det liksom helt andra förutsättningar, och förhoppningsvis för våran fördel.